En man jag vill berätta om sökte asyl i Sverige 2015. Hans ansökan registrerades efter den 24 november. Med sig hade han ett barn. Mannen berättade för mig. Min fru var en bestämd kvinna. När hon hörde att gränserna ska stängas, att familjeåterförening inte längre kommer att vara möjlig på länge eller någonsin för att jag kom för sent till Sverige, sa hon, jag tar båten. Sedan den dagen mannen kontaktade oss bär jag med mig bilden av de små barnen. Den minsta några månader, de två andra några år. De står på en strand tillsammans med sin mamma. De tittar ut mot havet. Alla har flytvästar på sig. De två barnen håller armarna runt varandra. I strandkanten ligger en gummibåt. För inte så länge sedan ringde polisen och berättade att de hade fått tre träffrapporter. Två små döda kroppar som DNA visar att mannen här i Sverige är far till. En död kropp där DNA visar att det var barnens mor. När jag och polisen berättade för mannen var hans första fråga: vilket av mina barn lever? Alla jag träffat som lever i ovisshet om vad som har hänt en älskad anhörig har samma reaktion. Även om hjärnan kan förstå att den jag älskat är borta för alltid, kan hjärtat aldrig ta in det förrän det finns en kropp att begrava. Jag hade och har inget svar. Vi vet inte vilka barn det är, men vi arbetar för att få reda på det. Vi slutar aldrig leta efter det som saknas förrän familjerna får ett svar.